Eh, 13.52 fortfarande, mäte 2BC VUX 5103 eh, Ja, Ska vi C. C skulle jag gå igenom den här gången då. Som ni ser är Z i är positiv, negativ och sen positiv där. Om vi kallar den här för ettan, tvåan och trean. Så i ettan är det positiv y är positiv, och i tvåan är det negativ, och i trean är det positiv igen. Så det, det finns möjlighet att, att eliminera y, göra den till noll. Så det blir bara x och z, och vi ska ta hand senare. Men kanske ni säger, men det är också med z, det är också negativ positiv och uh, negativ igen i trean då. Jo. Men det är mycket, mycket svårare att ta hand om till exempel 5 och 4. Ja, nu måste jag multiplicera dem så blir det 20. Det blir lite större eh, siffror. Så eh, Ett tips är att ni ska göra så enkelt som möjligt. Så Jag, jag föredrar att vi ska eliminera y den här gången, inte zeta. Så om jag skriver kanske här. Så för den som är i forsen. Så att om vi börjar med 1 och 2. Vi ska eliminera y den här gången. Så 6x adderar med 2y. Subterrar med z är lika med 7. Så har vi 8x. Subterrar med y, adderar med 5z. Det lika med 30. Och då multiplicerar jag den här med 2. Så att jag får 6x plus 2y minus z. Är lika med 7. Så har jag 16x minus 2y. Kanske det är inte så enkelt som jag har trott ändå. Så, men vi fortsätter här. 60. Då har man, om man adderar den så har vi 22 X, den här är 0 nu, och sen adderar med 9 Z är lika med 67. Så skriver jag här nu 22 X plus 9 Z är lika med 67. Där är en annan eh, Och då tar vi den här gången och då, eh, två och 3. Så ska vi ta två och tre. Det är också i parentes, så att ni vet vad vi pratar om. Så att vi har åtta x, Så där är det med y, och där är det med fem z, är lika med trettio.

plus femton Z är lika med nittio. Den andra är fjorton X. Där är tre Y. Fyra Z är lika med tre. Så har vi trettioåtta X. Den här är noll. Så har vi det med 11z är lika med 15 och, 4, 93. och vad stora tal vi har nu. 38x plus 11z är lika med 93. Ja, och om vi döper den här till 4 och den här till 5. Tar vi en annan penna så att eh, vi behöver inte bli förvirrad med allt. Säger den nu då. Eh, om vi löser kanske Z då, i 4. Ja, vi gör det. Okay. Vi ska använda 4 nu då. 4. Och vi löser den är Z istället så. 22x plus 9z är lika med 67. Eh. Och då har vi minus 22x där. Minus 22x, den gick in i frame. Nio z är lika med 67 minus 22x dividerat med nio, dividerat med nio, dividerat med 9. Så vår z är 67 minus 20 2 X, ja, niondelar, 67 niondelar säger vi. Där är vår nu. Och om vi döper den till 6 då. Okej, okay. vi har använt fyran, vi kan inte använda en gång till, så vi måste använda femman den här gången. Vi har använt nästan allt. Okej. Okay. Här är femman. Vi ska använda femman. Då har vi 38 x plus 11. Vår z är 67 niondelar minus 22 x niondelar är lika med 93. Mm, det var väldigt, väldigt höga tal. Så har vi 38x plus. Behöver miniräknare den här gången kanske. Så att 67 multiplicerat med 11 är 737 niondelar 737 niondelar så har vi minus 22 multiplicerar med 11 eller 11 multiplicerar med 22. 242 242 x delar. lika med 93. Och Sen om jag multiplicerar allt den här med 9 så att vi vill bli av med 9 där så har vi 38 multiplicerar med 9. Har vi 342. x plus 737 minus 242x är lika med 93 multiplicerar med 9. Har vi 837. 837 Då så har vi 342 minus eh, 242, det är 100. 100x. Eh, om vi tar negativ, 737 eh, där, minus 737 där, och det är också 100. Och då dividerar vi med 100 det där med 100 så får vi x eller lika med 1. Om jag skriver här, vårt vår tal nu då, x är lika med 1. Så om vi fortsätter med zeta Jag ska gå tillbaka i samma penna där. Om vi fortsätter med zeta i sexan nu då, här är jag, här är jag sexan. Om vi fortsätter med z där z är lika med 69. 9 dollar. 67. 9 dollar. Minus 22 eh, Vad blir det? Multiplicera med 1. Dvd med 9. Så har vi 67 minus 22. 67 minus 22 har vi 45 Nion delar. Z Så z måste vara 5. Så z måste Nej, förlåt. Inte där. Z måste vara 5. Men det är bara y som är kvar, som är Jätte, jättekonstigt. Eh, vi kan använda kanske ettan. Det är lika bra att vi använder ettan. Där är en annan penna. Där är en blå. kanske. Så om vi använder ettan igen då. Så har vi 6 multiplicerat med x är 1. Minus 2 ja, med 2. multiplicerat med y. Vi har ingen y, det är den som vi letar efter. Minus 5 som är z är lika med 7. Så har vi 6 minus 5 är 1. Så 1 plus 2y är lika med 7. Minus 1 där, minus 1 där. Den här är 0. Så har vi 2y eller lika med 6. Dividera med 2, dividera med 2. Nu no har vi i är lika med 3. Så so i e är lika med 3.